Hallå där. Du tittar just nu på ett trafikmagasin från 1991. Ett program där jag har sammanställt stort sett alla biltester som vi gjorde det året. Både nya bilar och begagnade bilar. Och vi ska börja med BMWs 3-serie som fick mycket stryk. En del ville till och med att bilen skulle förbjudas. Man ansåg att den var livsfarlig. I själva verket var det väl så att det var inte bilen det var fel på, utan det var kanske bristande kapacitet hos förarna. Förarna som inte var mogna att köra den här typen av bil. Okej, BMW 3-serie ska det handla om. BMW 320, en ny och en begagnad. Och om den sa Christer Glänning att den är dyr i inköp, den har dyra delar, men den kan ändå vara ett vettigt köp. Nu kör vi! ...11 000 mil. Ja, så långt har dagens testbil rullat sedan vi granskade den första gången, då som ny. BMW 320 från 1985. Så här såg nya BMW 320 ut 1985. Gamla 3-serien hade ju blivit kritiserad för vägegenskaperna, men den nya uppförde sig fint i undanmanöverbanan. Och inte var det heller några problem på den hala grussträckan i skogen. Visserligen så viftade väl baken en del, men det var aldrig några problem att få den dit man ville. Vi tyckte också om att den var så lätthanterlig i stadstrafik, lätt att fickparkera, och den hade en mycket fin sikt. Dessutom uppskattade vi de hårt stoppade framstolarna och att de kunde ställas in på många olika sätt. Instrumenteringen gillade vi också, den som var svängd mot föraren, mycket bra för sin tid. Men vi gillade inte det trånga baksätet, trots att det fanns en sån här finess som hållare för bältena bak. När 3-serien kom så tyckte vi nog att den var konventionellt byggd. Motorn fram och drivning bak, men den var ändå ganska tekniskt avancerad. Hur har en sån bil klarat de här åren, tror jag? Jo, faktiskt ganska bra. Det här är samma bil 6 år senare med 11 000 mil på mätaren. Men nog var det en del detaljer vi undrade över 1985. Och vi ska titta på några sådana exempel. I och för sig är väl vanlig fjäderbensframvagn inte så märkvärdigt. Men här är en liten intressant detalj, i varje fall jämfört med gamla modellen. Och det är den här undre bärarmen som nu ser ut som en bumerang. Det är ungefär samma konstruktionsstil som både Volvo och Volkswagen Golf. Kuggstångsstyrningen, ja, den har BMW haft tidigare. Men vad som är värt att notera för den här modellen är att man har ändrat utväxling på kuggstången. Och det har man gjort beroende på att man vill ha mindre risk för motstyrning snabbt. Om man på gamla modellen styrde emot snabbt när man fick en sladd, ja, då fanns det risk för en retursladd. Och det kunde alltså bli en sån där okontrollerad retur. Nu har man genom långsammare styrutväxling kunnat eliminera den risken. Bakvagnen då? Det handlar framförallt om infästningen av svängarmarna. De sitter numera på ovansidan av fästbalken bak. Och det gör att hela bakvagnen blir mindre benägen att niga vid inbromsning och acceleration. Det i sin tur gör att vägegenskaperna blir stabilare. Ja, så sa vi då för 6 år sedan i mars 1985 när vi testade BMW 320. Vi tyckte det var en tekniskt avancerad produkt, och visst är det så fortfarande. Det är både på gott och ont det där. Den här bilen som idag har rullat ungefär 11 000 mil, ja, den har fortfarande en väldigt frisk motor. Chassit är bra, finns ingen rost på den. Men däremot har ett typiskt BMW-fel uppenbarat sig, nämligen att växellådan börjar ge sig. Och det märker man när man växlar ner till 2:an, så kan det komma ett skorrande ljud. Det där är en reparation på en 4, kanske 5 000 kronor. En annan vanlig BMW-sjuka sitter här i framvagnen, och det är den här under kulbulten som sitter här under. Normalt så brukar man kunna byta bara en sån där kulbult för sig ett par hundra kronor i materialkostnad. Men här kostar den tillsammans med den bäram den är alltså fastsatt i och som inte går att dela ungefär 800 kronor. Och det är alltså typiskt avancerade grejer, det kostar också pengar. Och det här är vad vi räknar med går åt de närmaste åren. Det handlar om bakre delen av avgassystemet med mellanrör och bakre ljuddämpare, bromsskivor fram, bromsklossar fram, det handlar också om 2 lagringar för fjäderbenen fram, övre lagringar, samt stötdämparinsatser för fjäderbenen. Totalt ungefär 6 000 kronor plus arbete. Ja, det är inte fel att ha goda bankkontakter när det handlar om BMW, både inköp och reservdelar.
Den är dyr på begagnade bilmarknaden. Som ny kostar den här 92 000 lite drygt, och idag kostar den med 11 000 mil efter 6 år ungefär 65 000. De sexcylindriga modellerna är dyrast. Dyr är den också när det gäller reservdelar. I Motormännens nya prisundersökning är BMW bland de högsta, bara slagen utav BMW 520, billigaste Fiat Uno. Blyad bensin, ja det låter väl inte särskilt skojigt för miljön. Men BMWs högprestandamotor vill avgjort ha 98 oktan och helst då med bly. Nu går det förstås att köra den här BMWn på blyfri 95. Fast då drar den mera bränsle och ger inte samma effekt i motorn. Men det är förstås bättre för miljön med 95 än den 98 blyad som BMWn vill ha. Ja, så här är det säkerligen många som föreställer sig BMWn. Vilt sladdande, okontrollerbar, men se, det är alldeles fel. I händerna på den som behärskar bilen så är den underbart följsam och gör exakt vad föraren vill, inget annat. Men det är förstås avgjort ingen nybörjarbil. Och i trafiken så är den här kraftfulla sexcylindriga motorn under huven en härlig tillgång. Vid en omkörning i 90 behöver man ingalunda trampa gasen i botten, det finns gott om reserv. På den här karossbilden så ser vi hur BMWn är byggd. Krockzoner fram och bak och däremellan en stabil bur som skyddar de åkande. Visserligen så är krockzonerna fram och bak ganska små, men ändå gör de god tjänst. Och trots att det är en synligen kompakt bil så finns det ett bra inre skydd, stoppade stötupptagande paneler. Mycket bra. Försäkringsbolaget Folksam har undersökt hur farlig BMW är i samband med olyckor, och det visar sig att den är faktiskt upp till 20% bättre eller säkrare om man så vill än medelbilen. Och det kan ju vara bra om det skulle hända en olycka. BMW 320 är en entusiastbil. Det är den perfekta bilen för den som tycker om en stor, stark, potent motor som vill ha mycket prestanda. Och också för den som kan tygla de här lite, ska vi säga, yviga köregenskaperna. Men det är ingen bil för den som söker en vanlig bil som är pålitlig och billig att reparera och som har säkra köregenskaper. Så är inte BMW 320. Så därför kan betyget bara bli ett, det vill säga tummen ner. Den är på tok för dyr för den som söker en vanlig bil. Men är du intresserad av BMW så titta gärna på 316 och 318. Det är betydligt bättre och billigare köp än den här. Ja, att alla nya bilar är bra i stort sett, det vet man ju. Men hur är de som begagnade? Det ville vi veta när det gällde en populär småbil, en populär modell, nämligen Ford Fiesta. Så vi tog in och kollade hur en sån funkade som begagnad. Nu kör vi. God kväll och välkomna till Trafikstudion. Ja, att kalla Ford Fiesta för en klassiker, det är väl att ta i, men faktum är att Fiestan blivit något av en klassisk småbil under större delen av 80-talet. Den har ju också toppat bästsäljarlistan. Men istället för att testa en ny Fiesta så har vi spårat upp exakt samma bil som vi konsumentgranskade när den var ny för 5 år sedan, och den gången sa vi så här. Så här såg Ford Fiesta ut 1977 när den presenterades, och den blev genast en mycket, mycket populär bil. Den var enkel och den var billig att äga. Men konkurrenterna hann i fatt och gick nästan om Fiestan, och därför fick Fiestan en ansiktslyftning. Det betyder ny front och en rad tekniska förbättringar under skalet. Men fortfarande så är Fiesta naturligtvis en mycket körsäker småbil. Undan manöverprovet gick med glans, och inte ens om man provocerade Fiesta under hårdkörning hittade den på några dumheter när det gäller väguppträdande. Och den nya inredningen var bättre, femväxlade lådan var ett extra plus, och Fiesta spåddes med rätta en ny våg. Men hur gick det då? För det här var ju för 5 år sedan. Ja, det här är exakt samma bil som den vi testade för 5 år sedan. Idag har den rullat cirka 6000 mil på mätaren, och den är i rätt skaplig kondition. När Fiestan kom 1977 så måste jag säga att vi var inte särskilt imponerade av motorn. Det är ju en liten pluttmotor här, bara på 1100 kubik, och dessutom inte mer än 53 hästar. Så den imponerar inte, särskilt som det var en stötstångsmaskin, och det var ju inte ens modernt när den kom.
Men de farhågorna har faktiskt kommit på skam och det har visat sig att den här motorn har en mycket, mycket fin livslängd. 20-25 000 mil är inte alls något ovanligt och det är faktiskt utan några större reparationer. Det har varit mycket besvär med frambromsarna på de äldre Ford Fiesta. De hade ett bromssystem med flytande skivbromsok och de här oken de rostade ihop. Kanske mycket beroende på svenska saltvintrar. Men bra var det inte. Det har Ford lärt sig nu och bytt ut det bromssystemet mot ett helt annat där oken inte rostar fast. Ett klart fall framåt alltså. Rost under bilen, ja det är ganska sällsynt. Inte ens på en sån här bil som är långt ifrån välskött så hittar man några antydan till rost. Inte någonting i skarvar, inte någonting i balksystem. Det är helt enkelt ett väldigt bra rostskydd. Däremot är det väl lite sämre med bakbromsarna för de rostar nämligen. De rostar ihop. Och det beror på att mycket av bromseffekten ligger fram så att bakbromsarna är så att säga nästan aldrig i tjänst. Och det gör att de rostar samman och det blir en hyggligt dyr reparation. Det här kan ha gått åt på en Fiesta som har rullat ungefär 6 000 mil. Totalkostnad cirka 800 kronor och då handlar det om bromsklossar fram, bromsbackar bak, ett avgassystem plus arbete. Men tvingas man byta bromsåken, ja då åker man på 3 500 kronor till. Några större uttag från banken brukar man inte behöva göra när man äger en Fiesta. Ny kostade den 47 700 och idag efter 6 000 mil är den värd ungefär 35 000 kronor. Fiestan är minst sagt ekonomisk när det handlar om service- och reservdelskostnader, billigast av alla på svenska marknaden. Jämför med motsvarande bil i storlek, Mitsubishi Colt, som är betydligt dyrare. Fiestas stötstångsmotor är ganska gammaldags och hör därmed inte till de mest avgasrena som finns. Men å andra sidan så drar maskin så pass lite bensin att avgasmängden ändå blir liten jämfört med konkurrenterna. Motorn i de tidigare modellerna vill helst ha 98 oktan, men de senare går att köra på 95. Fråga Ford-verkstaden vad som gäller för de olika årsmodellerna. Prestandan, det är ett sorgligt kapitel. En omkörning blir seg och chansartad. Och att det bara är 53 hästkrafter, ja, det gör att Fiestan är väldigt undermotoriserad. Fiestan är byggd som de flesta moderna bilar när det gäller krocksäkerhet. Men bilen är helt enkelt för liten för att det ska räcka till. Småbilar är alltid sämre ur säkerhetssynpunkt. Men för Fiestans del är det i alla fall en fördel att den är ganska rymlig inuti. Och den nya instrumentbrädan, den är byggd av stora stötupptagande sjok. Men det är förstås inte mycket till överhäng, varken fram eller bak, som ska ta upp krockkrafterna vid en olycka. Vill man ha högre säkerhet så ska man helt enkelt köpa en större bil. I Folksams undersökningar så visar det i alla fall att Fiestan hör till de bästa småbilarna. Och det är ju alltid någon tröst. Framtiden då? Ja, jag är inte särskilt orolig för Ford Fiesta. Den har i många år varit den billigaste bilen när det gäller service och reparationer i Sverige och den kommer säkerligen så förbli. Men ett par varningar är på sin plats till dig som köper bilen begagnad. Det första, det handlar om det här med skeva karosser. Det är nämligen så att karossen på Fiestan är så vek så att det räcker med en ganska liten krockskala för att den ska bli skev. Och repareras den då fel, ja då kan det betyda att vägegenskaperna äventyras och att däcken slits mera. En annan varning är det här med slitage på kopplingen. Många Fiesta-ägare är nämligen äldre och de har den fula ovanan att sitta och slira på kopplingen. Så köper du begagnat, kolla noga det här med kopplingsslitage och att karosserna inte är skeva. Men annars så är det verkligen tummen upp för Fiestan. 1991, då hade vi ett helt nytt bilmärke på den svenska marknaden, sydkoreanska Hyundai. Och vi testade Elantran. Och Glenning var väl inte helt övertygad om att det här är en bil som har någon framgång i Sverige. Törs man överhuvudtaget köpa den här? Är den en chansning? Ja, den är en chansning, sa vi i det här första testet. Nu vet vi ju med facit i hand att det var ingen chansning. Det var en chansning som gick hem, kan man säga. Nu kör vi. Och sist i omröstningen hamnade den här bilen, det sydkoreanska Hyundai Elantra.
Anledningen till den magra poängskörden, ja, den är i första hand att Hyundai bygger på redan tidigare känd teknik och därmed ansågs den inte särskilt ny som bil. Men frågan blir då, vågar man köpa en bil som ändå är så här pass okänd i Sverige? Ja, det kan man naturligtvis undra. Jag skulle vilja vända på steken och säga så här, att svaret kan varken bli ja eller nej, i varje fall inte entydigt. Och det beror på att ekonomiskt så kan det här kanske vara ett litet vågspel. Hyundai är ju ett nytt märke på marknaden och man får nog räkna med att andrahandsvärdet inte är i klass med konkurrenterna. Men däremot som bil så är den faktiskt riktigt intressant. Ja, vi börjar väl som vanligt och lastar upp bilen till maxlast och sen ut i undanmanöverbanan. Och här kör vi in med 60 och full last. Ja, det går fint, inga som helst problem och därför ökar vi till 70. Men oj, aj, ja, det där blir lite väl yviga slängar och i den här farten är det absolut inte godkänt med det uppträdande. På våran sträcka i skogen med halt rullgrus så går det faktiskt bättre än i undanmanöverbanan. På det här hala underlaget är faktiskt Elantran mycket mer stabil och lyder väldigt snällt vad föraren vill att bilen ska göra. Den fina stabiliteten, det bådar också gott för fint uppförande på svenska vintervägar. Och det hade man väl kanske inte väntat sig utav en sydkorean. Faktum är att Elantran är väldigt körsnäll och helt i klass med de bästa konkurrenterna på det här underlaget. Förarmiljön är ganska tilltalande och man sitter riktigt bra i de lagom skålade stolarna. Instrumentering och reglage är lika bra gjorda som på västerländska bilar, men den här fina italienska träratten är förstås inte standard. Utrymmet i baksätet är också riktigt bra, enda anmärkningen är väl att sittdynan är i kortaste laget. Elantran är en sedanmodell, men ändå så öppnar bakluckan riktigt högt. Tre stora, en liten väska går in, maxlasten är 400 kg och släpvagnsvikten 1250. Kupéutrymmen är väl ganska normala för den här stora småbilsklassen, ungefär som Golf. Det gula det är huvudutrymmet bak som är något begränsat. Men för Hyundais del så är benutrymmet bak mycket bra. Men då ska man också komma ihåg att framstolarna inte kan justeras särskilt långt tillbaka. Ja, därmed så är det väl dags att sammanfatta under avdelningen i trafik. Och där tycker vi att det blir tre rattar. Elantran är körsnäll, den har bra utrymmen och den hänger väl med konkurrenter som Golf och Astra. Och därför blir det också samma antal rattar. Den som har väntat sig att hitta eventuella tekniska underligheter bara för att den här bilen är tillverkad i Sydkorea, ja, den blir ganska besviken. Börjar vi här i framvagnen så kan vi konstatera att det här är precis som det ser ut på västerländska bilar. Fjäderben och en under bärarm, tvärställd motor och framhjulsdrift. Och här finns faktiskt till och med en liten finess. Här ligger nämligen en motorbalk som ger ett väldigt bra skydd för motorn underifrån. Sen kan man kanske undra det här med rostskydd. Kan de verkligen rostskydda bort i Korea? Ja, faktiskt. De har fått hjälp av svensk expertis. Så den här bilen är vaxbehandlad. Dessutom så har den fått ett PVC-lager som skyddar mot slitskador underifrån, så att jag tror nog att det kommer att hålla rätt väl. Tanken har man också lärt sig att den ska ligga placerad här långt in i bilen, framför bakaxeln. Här är väl kanske inte så bra, en bit av avgassystemet går ganska lågt, den har till och med fått sig en snyting här, men det får man väl acceptera. Bakvagnen, ja, den är faktiskt också, ska vi säga, en slags kopia av västerländska bilar. Det är en halvstel axel, en slags torsionsaxel som kan vrida sig lite grann samtidigt som den har den stela bakaxelns fördelar när det gäller köregenskaper. Så inte är det några tekniska konstigheter på Hyundai inte. Nej, det måste vara, men på skakbanan så hänger den ändå inte riktigt med. Titta här hur bakhjulet hoppar i luften. Torsionsaxeln klarar inte det här. Det blir för mycket skutt. Motorn är i grund samma som i Mitsubishi Colt och Lancer och den är på 1600 kubik och ger 114 hästkrafter. Det är en fullt modern motorkonstruktion som har fyra ventiler per cylinder och elektronisk insprutningssystem för bensinen. Ja, vad säger vi då om Elantran tekniskt sett? Två rattar, det blir det. Och konstruktionen är ju inte särskilt märkvärdig, i varje fall inte mer avancerad än konkurrenterna. Och därmed så går vi över till ekonomi. Hyundai Elantra kostar idag 104 200 kronor, varken mer eller mindre. Den finns nämligen som bara en enda modell,
En enda karossutformning med ett enda utrustningspaket och det kostar alltså 104,2 punkt slut. Ja, den går förstås att få med automatlåda för 5000 kronor extra. Bensinförbrukningen vid blandad körning enligt Konsumentverkets riktlinjer är 0,77 och det är inte så tokigt. Det ger en bensinkostnad för 1500 mil på ett år på lite drygt 7000 kronor. Och det är väl rätt hyggligt det. 95 oktan blyfri ska det vara. Service- och reparationskostnaderna är mycket låga. En 1000 mil service kostar faktiskt bara 500 kronor inklusive material och moms. Och reservdelspriserna ligger ungefär 20% lägre än för de flesta konkurrenterna. Så det ekonomiska problemet är inte reservdelar och service. Snarare så är det andrahandsvärde som troligen sjunker kraftigt det första året, kanske upp mot 45%. Mest lönsamt blir det därför att behålla en Hyundai under minst 3 år. För ekonomi, då blir det bara 2 rattar. Det är det tveksamma andrahandsvärde som är anledningen. Bortsett från det så är Elantran billig att äga. Så här ser Hyundai ut i en frontalkrock. Elantran klarar idag alla gällande bestämmelser för krockar, men den saknar exempelvis balkar i dörrarna. Inredningen får i alla fall godkänt ur säkerhetssynpunkt med bra heltäckande paneler. Och för baksätespassagerarna är det inte så tokigt heller. Inga vassa kanter eller balkar i stolsryggen som kan skada. Men däremot så saknas det nackskydd helt och hållet bak och det är dåligt på en modern bil. Och huvudutrymmet är väl också något begränsat. En barnstol går lätt att montera fram. Men genom vindrutans skarpa lutning bakåt så är stolens överkant mycket nära rutan. På miljösidan är det väl lite si och så. Utsläppsvärdena för avgaserna är dock ovanligt låga. Men när det gäller bilens tillverkning och återanvändning så är det inte särskilt bra. Det mesta av den här bilen blir en dag skrot och kommer inte att återanvändas. För säkerhet och miljö blir det därför bara en enda ratt. Elantran klarar dagens krav men mera är det inte och det är svagt. Många av konkurrenterna är betydligt mer säkra och mer miljöanpassade. Och så ska det handla om utrustning och garantier. Utrustningen, ja den är faktiskt riktigt fin och omfattande. För det första så kan vi väl notera att stolarna kan ställas om på en rad olika sätt. Man kan justera höjden på stolen i framkant på det här viset. Och man kan också fälla ryggstödet precis som man vill. Ja, det är väl inte så märkvärdigt i och för sig. Men märkvärdigt i alla fall att den har servostyrningsstandard och det är ju trevligt. Och givetvis så kan man också justera ratten i höjdled på det här viset. Sen finns en sån liten trivselfaktor som fönsterhissar. Elfönsterhissar här framme. Och det finns också ett centrallås. Och dessutom så kan man öppna bagageluckan inifrån men också utifrån och det är bra. Och elfönsterhissar, jo då, det hittar vi också för baksätespassagerarna. Det är riktigt lyxigt och lite ovanligt i den här bilstorleken. Radio- och bandspelare är faktiskt också standard. Och det här är också en liten kul detalj, en burkhållare. Det finns också ett fack för parkeringskronor och det är ju rätt praktiskt. Och för en gångs skull så är faktiskt instruktionsboken för en sån här liten bil både redig och lättläst. Garantierna för Hyundai Elantra är ovanligt generösa. 3 års vagnskada, 3 års fabriksgaranti eller 10 000 mil som följer bilen. 6 års rostskydd och det lär väl knappast behövas eftersom 72% av karossen faktiskt är galvad. Till detta 3 års avbrottsförsäkring om bilen skulle ge upp längs vägen. Är du mer än 5 mil hemifrån blir du helt kostnadsfritt hjälpt och bilen reparerar gratis. Därför så tycker vi nog att garantierna och utrustningen är bra och det blir 3 rattar. Det är ett högre betyg än vad både Volkswagen Golf och Astra har fått. Och totalt så ger det Hyundai 11 rattar. Inget toppbetyg men heller ingen bottennotering. Ja, vi fortsätter med samma märke men vi går upp ett steg till Sonatan. Den var ju också ny i Sverige 1991. Vi hade kört den tidigare i Sydkorea och nu var det dags att testa den på hemmaplan. Och så här sa Christer Glenning. God kväll och välkomna till Trafikstudion.
Det här är ett helt nytt bilmärke på den allt mindre svenska bilmarknaden. Hyundai heter bilen och tillverkas i Sydkorea. Efter flera års testförsäljning i bland annat USA och Kanada så blir det nu Sverigepremiär. När vi provade Hyundai på hemmaplan i Korea härom året så fick den bra betyg av oss. Och nu vet vi också hur den kan förväntas fungera här i Sverige. Sonatan är framhjulsdriven och har motor och växellåda på tvären fram. Karossen är helt modern, den har låg front och ett högt bakparti, precis enligt modetrenderna i väst. Tekniskt kan de mycket väl jämföras med bilar från Europa och framförallt från Japan. Så nu tror jag nog att bilfabrikanterna i Europa och Japan om något år får bereda sig på ett nytt hot, men den här gången från Korea. Ja, nu har den kommit till Sverige, det koreanska hotet Hyundai. Och här står vi bredvid det väl svenskaste som finns, nämligen en dalahäst. Och inte vilken häst som helst förresten, utan faktiskt världens största häst. Ja, det är kallt, det är bistert, det är svensk vinter. Och det är väl också så faktiskt det är för närvarande på den svenska bilmarknaden, bistert. Det ska bli intressant att se vad koreanerna kan göra i Sverige. Låt oss med en gång slå fast att Hyundai inte är någon Division 2-bil liknande tidigare östbilar eller som när Japanbilarna kom för 30 år sedan. Hyundai Sonata är en fullt modern bilkonstruktion tekniskt sett som inte ligger efter dagens Europa eller Japanbilar. En del av tekniken kommer förresten från Japan, motorn är från Mitsubishi och en hel del annat är licenstillverkat från japanska bilfabriker. Och stilen, den är väl i allra högsta grad europeisk. Sonata 2,4 är den största Hyundai-modellen i Sverige. Den är rymlig ungefär som en Volvo 240, men den har en betydligt mer påkostad inredning än motsvarande västbilar. Det mesta finns nämligen här som standard. Elspeglar och farthållare. Däremot är vi väl inte särskilt imponerade av värmen som vi inte tycker räcker till för kalla vintrar. Men det finns för all del också fönsterhissar, elektriskt manövrerade och centrallås och naturligtvis justerbar ratt. Och i baksätet, där är det ovanligt gott om plats för benen. Bagageluckan, ja, den öppnas högt och öppningen går ända ner till stötfångaren. Det är ett ovanligt lättstuvat bagageutrymme. Och motorn, ja, den kommer som sagt från Mitsubishi. Den är på 2,4 liters volym och ger 118 hästkrafter. Och med den maskin under huven så blir Sonatan riktigt pigg att köra. Det är alltid roligt att titta en ny bil under skalet. Men den som väntar sig att hitta något exklusivt på Hyundai blir besviken. Det här är en vanlig fjärdebensframvagn och den skulle kunna sitta på vilken Europa- eller Japanbil som helst. Hur är det då med rostskyddet? Ja, för det första kan vi väl säga att undersidan är ganska slät. Dessutom använder Hyundai en del partier i galvaniserad plåt och dessutom är rostskyddet tämligen bra. Så jag tror inte det är några större faror. Och bakvagnen, ja, den skulle kunna sitta på en Passat. Det är fjärdeben och halvstel axel. Det bästa är kanske ändå priset. Fullt utrustad kostar den här Sonatan inte mer än 114 500. Och det kan bli en ovanligt hård nöt för konkurrenten. En summering, ja, det ger det här vid handen. På minussidan så är det ju ett osäkert köp. Märket är ju helt nytt. Och vad blir andrahandsvärdet? Och vad blir det med service- och reparationskostnader? Det vet ingen något om. På plussidan, ja, naturligtvis är priset tilltalande. Likaså den omfattande utrustningen och de fina utrymmena och köregenskaperna. Vintage och klassiker, det är tjatiga begrepp. Men i det här fallet så stämmer de, tycker jag, till 100%. Vi ska titta på europeiska klassiker som fraktades över och visades i Japan, där man ju inte har mycket av bilhistoria att skryta med, i varje fall inte jämfört med vår europeiska. Så därför blev det ju en stor succé. Nu kör vi. När World Vintage Car Auction lättade på förlåten fick japanerna bekanta sig med dyrgripare som tidigare aldrig visats i Japan. En bit över 100 exklusiva samlarbilar visades upp, en del hade flugits till Tokyo från Europa och USA. En Merca 300 med sina klassiska måsvingar möter förundran. Här handlar det om bilar som är ytterst sällsynta också i sina hemländer. Som till exempel det här, ska vi säga, monstret. Ja, det är en Rolls-Royce, ett specialbygge från 30-talet. Den byggdes i bara ett enda exemplar. Det var beställt och ägdes av brittiska kungahuset, Edvard den VIII närmare bestämt.
I Japan är historien bakom åkdonen nästan lika viktig som bilarna själva. En udda, exotisk biografi höjer värdet och har bilen varit i kunglig ägo så kan det höja priset avsevärt. Ja, vad det handlar om, det är utställning och auktion och besökarna är verkliga kännare beredda att satsa miljonbelopp på historiska bilar. Eller som en japan sa, ett konstverk är förvisso enklare att låsa in i bankfacket men också lättare att förfalska. En bil däremot kan lätt äkthetskontrolleras. Svärmorsluckan och de dubbla reservhjulen kommer aldrig att användas mer. Det här är en investering, allt är konserverat och förseglat. Daimler, Bentley, Jaguar, Rolls och Bugatti. Ja, det är bilar som flera av dem visades för första gången på auktion i större skala i Tokyo. Inte en enda japansk bil fanns med bland salubilarna, kanske beroende på att auktionsfirman inte anser att det finns några klassiker bland japanska märken än så länge. Detroit var representerat av den här Cadillac-kupén och minst lika udda är Plymouth Belmont. Krom och fenor också fram. Året var 54. Det var året när De Soto hade tagit bort stötfångaren fram. Ja, kan man inte köpa en Duesenberg eller Bugatti så får det väl duga med en bild till familjealbumet. Till exempel på en Mercedes-klassiker som 500K Roadster från 1934. Modernare tävlingsbilar hade också funnit vägen till Tokyo. Fiat Abarth, Aston Martin och Ferrari hörde till muskelgänget, liksom den här Rally Lancia. Om MG inte räknas som komfortabel glidarbil så gäller det i högsta grad den här Daimlern med en silverorm som signalhorn. Det är ett specialbygge som rullade i Indien. Det mesta är utfört i ädelmetall. Ja, brittiskt så det förslår är det och det gäller också tekannan och picknickkorgen. De hör till utrustningen i det här exemplaret av Rolls-Royce Silver Ghost från 1912. Ja, 1912 då ingick till och med en tekokare. Idag får man vara mer än glad om man får ett riktigt reservhjul. Ja, så är det dags för minstingen från Fiat och Fiat Uno. Den fick tummen ner av Glänning, men det hela slutar ändå i positiva tongångar. Nu kör vi den här. En 7 år gammal Fiat. Kan det vara ett bra köp om man tänker på Fiats rykte i Sverige? Ja, vi blev faktiskt positivt överraskade när vi granskade Fiat Uno från 1984. Fiat 127 avlöstes 1984 av Fiat Uno, som när den kom var ett nytänkande inom småbilstillverkningen. En kort hög kaross som gav fina innerutrymmen. Men den var också synligen körsäker, framljusdrift och bra balans i själva. Även om svängarna är ganska vida så höll den spår mycket, mycket bra. Uno var också en fröjd att köra i stadstrafik. Bra sikt och lättparkerad, bara 3,65 lång. Den upprättade sittställningen var bekväm. Instrumenteringen var tydlig även om man hade krånglat till en del reglage. Och baksätet gav ovanligt bra plats för att vara en så liten småbil. Ja, det var mycket positivt kring Fiat Uno när den kom. Men det var ett stort frågetecken. Hur skulle den klara framtiden? Det där med kvalitet och livslängd. Ja, tyvärr har vi inte fått tag i samma testexemplar som vi hade 1984. Men det spelar inte så stor roll. Vi vet i alla fall svaret på kvalitetsfrågorna idag. Rost har i alla år varit ett typiskt Fiat-problem. Men för Unos del så gav fabriken innerskärmar fram. Den gav också ett riktigt rostskydd och en hel rad galvaniserade plåtdetaljer på undersidan. Men avgassystemet är rostat förstås, särskilt då de här bakre ljuddämparna. Och anledningen till att det rostar, det är vanligen inre kondens. Det kan vi se ett exempel på i den här rörskarven. Det här systemet behöver sannligen bytas ganska snart. Handbromsen är en annan svag detalj på Uno. Om man drar i vajern från handbromsbaken så händer det här. Här är en mängd leder och olika vajrar som ska röra sig fram och tillbaka. Och det förstår man ju lätt att under svenska saltslaskvintrar så rostar det här ihop. Och då har man ingen handbroms alls längre.
Det här är en laddningsregulator, eller laddningsrelä som en del också kallar det för. När det här går sönder, ja, då laddar generatorn för mycket och då blir det för hög spänning till glödlamporna i bilen och då går glödlamporna sönder. Och det här är ett ganska vanligt fel på Fiat Uno. Övriga fel då? Jo, det handlar naturligtvis om handbromsvajer bak. De är väldigt vanliga att de fastnar och rostar ihop. Rostar gör också ljuddämparsystemet, framförallt då den bakre delen med de båda ljuddämparna. Dessutom så käkar Fiat Uno lite mera däck än normalbilen, sina klasskamrater. Kanske hänger det ihop med att däckdimensionerna är ganska klena. Ja, nog fungerar Fiat, åtminstone för det mesta. Motorväxellåda och sånt där brukar allt rulla på ganska bra. Men man får dras med lite irriterande småfel på Fiat och det stör bilden. Det här exemplaret, här har vi varningslampan för parkeringsbromsen. Ja, den lyser vare sig bromsen är åtdragen eller ej. Och varningslampan för choken, ja, den har släckts långt innan choken är intryckt. Sen är det sånt där som lite plastinredning, handtag och sånt där. Det ger ett litet smäckigt intryck. Det spricker lätt när det är kallt och sånt. Och man får naturligtvis inte heller förvänta sig någon kassaskåpsklang i dörrarna. Och den här bilen är dessutom utrustad med en sån lyxig sak som fönsterhissar som är elektriska. Men så då har det runnit ner vatten i den här springan och då får man dras med ett ljud som låter så här. På sätt och vis är det faktiskt riktigt att beteckna Uno som en sparbössa. Idag köper man en Uno 70 årgång 84, kör cirka 7000 mil för ungefär 25 000, kanske mindre när du har prutat. Enligt Motormännens Riksförbunds prisundersökningar utav de vanligaste reservdelarna ligger Uno ganska bra till på en tionde plats. Billigast är Ford Fiesta och dyrast är Toyota Camry. Äldre modeller utav Fiat Uno drar mindre bensin om man kör dem på 98 oktan. Men motorn går alldeles utmärkt att köra på blyfri 95, men då drar den som sagt lite mer än på 98 oktan. Lilla Uno ser inte ut att ha särskilt mycket prestanda, det är ju en liten bil, men man bedrar sig. Uno 70 har 68 pigga hästar under huven och axlar riktigt bra. Det ger en mycket säker omkörning. Men annars är säkerheten förstås inte särskilt hög på en sån här liten bil som Uno. Korta överhäng både fram och bak, det ger praktiskt taget inga deformationszoner alls. Och interiören, ja, den är ganska kompakt. Det betyder att det är nära till inre islagsytor och det är inte särskilt bra om man skulle krocka. Tittar vi på inre paneler så är det bara att konstatera att de är ganska tunna och klena. Utrymmet bak, ja, det får avgjort godkänt, men tyvärr så saknas en sån viktig säkerhetsdetalj som nackskydd. Enligt försäkringsbolaget Folksams säkerhetsutredningar när det gäller krockskador så är Fiat Uno betydligt sämre än konkurrenterna. Det är lite svårt att få grepp om Fiat Uno vad det gäller framtiden. Dels är det ju definitivt tummen ner när det gäller det här dåliga detaljutförandet och alla de här irriterande småfelen och bristerna som vi väl kan anta blir än fler i framtiden. Men samtidigt så är det också tummen upp för ett mycket lågt inköpspris och ganska låga ägandekostnader. Så det är en liten chansning att gå på en Uno. Men gör du det så pruta ordentligt för bilen är svårsåld. Ja, i många år så var det en dragkamp om vilken som var bäst i klassen. Var det Golf eller var det utmanaren Karett, Astra? Ja, det här gick lite fram och tillbaks och därför så ställde Glenning det här på sin spets och tog ut bilarna, ställde dem mot varann och jämförde vilken är egentligen vinnaren. Så ska vi titta på ett par av höstens stora bilnyheter bland småbilarna. Det här är nya Opel Astra som ersätter gamla Opel Kadett. Astra har tagit steget upp, ska vi säga, i komfortklass men också blivit mer totalekonomiskt bland annat genom lägre servicekostnader än gamla Kadetten. Opel Astra 2.0i, ja, så är beteckningen på den lyxigaste versionen om man då bortser ifrån sportinspirerade GSI-modellen förstås. Astra 2.0 har en 2-liters motor på 115 hästar och det är rätt ovanligt i den här storleksklassen.
Utrymmet bak är riktigt bra och för en gångs skull så finns det både plats för huvud och ben så det räcker till bak. Ett par säkerhetsfinesser, det är bältesträckare fram som standard och även krockbalkar i dörrarna. Och fram märks det klart att stora syster Opel Vectra har fått vara inspirationskälla. Och en sämre förebild än Opel Vectra kan man onekligen ha. Överlag så får instrument och reglage godkänt. Minsta motorn i Sverige blir en 1400 på 82 hästar och största motorn det är GSI på 150. Men 2-litersmaskinen på 115 hästar lär bli volymmodell. Nya Astran kommer med flera olika karossmodeller. Men den här halvkombin med delat baksäte och lastlucka in till kupén blir säkerligen storsäljare. Så var det förstås bara priset. Ja, den här 2-litersmodellen i femdörrarsutförande kostade hela 119,2. Men Astran kommer att finnas enklare versioner från 101,7. Och så ska vi över till den andra stora nyheten i den här klassen, Volkswagen Golf. Golfen har ju många år varit en mästare i sin klass och det är med stor spänning man därför skärskådar den nya Golfen. Ska den fortfarande klara att vara klassmästare? Ja, nu har Volkswagen försökt alltid, försökt att verkligen få till nya Golf. Karossen är helt ny med lägre front och bredare strålkastare och under skalet, jo det känner man ganska väl igen sig från tidigare Golfmodeller. Grundidéerna är de samma men det är mer raffinerat gjort på nya Golf. Innerutrymmena är förstås bättre. Komforten i framsätet är betydligt mer storbilslik än i gamla Golfen. Och i baksätet så har det framförallt blivit bättre utrymme för passagerarnas ben. Den kantiga karossen ger också bra huvudutrymme bak och nackskydd är standard. Under huven så hittar vi Volkswagens gamla beprövade 1800 kubikare på 90 hästar nu med bättre vridmoment än tidigare. En, ska vi säga, supermodell av Golfen kommer också med V6-motor från Passat på hela 174 hästar. Lastluckan bak till öppnar ovanligt högt och det gör att det är mycket lätt att lasta. Det finns visserligen en liten kant så lastgolvet ligger lägre men det är inget större problem att få in tunga saker ändå. Ryggstödet är delat och fällbart helt eller delvis. Ja, när man tittar på gamla Golfen så känns den onekligen gammal i jämförelse med den nya. Det är faktiskt en generationsväxling. Priset då, gissningsvis för den nya 107 000. Ja, så var det dags att testa något svenskt från Trollhättan, Saab 900. Mycket nytänkande teknik och säkerhet i topp, sa Glänning, men han var ändå inte helt säker på att den var ett bra köp. Den ena av de här är en 80, den andra 83. Man vet nästan inte vilken som är vilken. Men många andra egenskaper är också lika genom åren, exempelvis de fina vägegenskaperna. Om man kör som här på asfalt eller som här på grus, ja det spelar egentligen ingen roll. Saaben uppför sig väldigt fint på vägen. Men den är också lika klumpig som alltid och fickparkerad, dålig bakutsikt och trög styrning. Fast i inredningen är ju förstås ganska trivsam. Och instrumenteringen hör faktiskt till det bästa på marknaden. Och utrymmet i baksätet, ja det får väl godkänt. Ja, 900 har genom året visat sig ha många både bra och dåliga sidor. 1983 så testade vi den här bilen, det är 8 år sedan det. Hur ser den ut idag? Jo så här, det här är faktiskt samma bil, ganska fräsch efter 8 år, trots en del skavanker. Det är här i framvagnen som den verkliga Saab-sjukan finns. Dels handlar det om glapp i framvagnen som man säger. Det är då i första hand den undre spindelleden. Det är den som sitter här. Så här ser den ut när den är fräsch och ny. Den är det glapp i. Men det brukar också vara glapp i de yttre styrlederna. Och de sitter här på denna sida. Bromsoken rostar fast. Det är nämligen en typ av så kallade glidande ok. Och det är en liten glidyta här som oket ska röra sig och klämma åt så här om skivan. Men den glidytan, den rostar ganska lätt i svensk klimat. Med lite frukt och saltslask och sådant så rostar den. Och då blir det som på den här och relativt tidigt får man alltså byta bromsok. Så här ser de nya oken ut när de är fräscha och fina men dessvärre så är de inte fräscha så särskilt länge. Och har man otur med oken så kan man också få skador på skivan. Och då kan man alltså bara byta skivorna på båda sidorna fram. Allvarliga rostproblem i karossen, ja de är ganska sällsynta. Men det går förstås åt en hel del delar för framvagn och bromssystem. Det handlar om 2 stycken yttre styrleder, 2 stycken undre spindelleder, bromsklossar både fram och bak samt ett par kompletta skivbromsok.
Och har man otur så handlar det också om två stycken skivor fram. Totalt kostar det 3194 plus arbetskostnad och moms. Ja, med de utgifterna kanske man måste ha en bra bankkontakt. Men annars är bilen ganska billig i varje fall att köpa. En sån här 83 kostar mellan 25 och 30 000. Fast reservdelspriserna är det förstås varning för. Motormännens riksförbunds prisundersökningar visar också det. Där hörs av 900 hemma på den dyrare halvan på 21 plats av 36 undersökta bilar. Samtliga utav 900-modellerna kan man idag köra på 93-oktan i bensin. Det är inga som helst problem. En del modeller kan man till och med köra på ännu lägre oktantal. Ur miljösynpunkt så kan man väl därmed säga att Saab 900 överlever betydligt nyare konkurrenter som hamnar här på skroten medan Saaben får leva vidare. På den här karossteckningen så ser vi hur ovanligt stabilt konstruerad Saaben är. Det här är förresten en 900 Turbo. Inredningen är också bra ur säkerhetssynpunkt. Här syns skyddsbalken under instrumentbrädan. Startnyckeln är placerad på golvet. Det är visserligen bra ur säkerhetssynpunkt, men det är sämre att komma åt. Och de infällda nackskydden på stolarna är både säkra och mycket praktiska. I försäkringsbolaget Folksam säkerhetsundersökningar av bilars krockegenskaper så hör avgjort Saab till de säkrare. Faktiskt betydligt över genomsnittet. En mycket säker bil alltså. Framtiden ser väl inte särskilt ljus ut för Saab 900. I varje fall inte om vi tittar på någon av de nyare årgångarna. Modellen är idag inte särskilt populär och den tappar väldigt mycket i pris. Dessutom så är reparationerna många gånger dyrare än man har räknat med och bilen känns ju minst sagt gammaldags. Så med den summeringen så kan det bara bli ett utslag, nämligen tummen ner. Men jag skulle vilja lägga in en liten brasklapp. Köp gärna 900 men utav lite äldre modell till verkligt låg pris. Det kan vara en chansning som går hem. Men de nyare, de kommer att tappa än mer i pris. Ja, få bilar väcker så mycket känslor bland dess ägare som just Saab. Så verkar det i varje fall av brevskörden vi har fått och vi ska svara på några av dem. Här skriver till exempel Christer Paulsson i Båstad. Varför testade ni en 7 år gammal Saab när ni testade Volvo? Var den bara 5? Det är orättvist. Ja, det var inte så särskilt orättvist. Förklaringen mycket enkel. Det fanns inga Volvo 740-83. Så att därför blev det så. Per Ampferer i Järfälla funderar på att köpa en begagnad turbo men har hört att turbon brukar ta slut efter 6-7 000 mil. Ja, det finns risk för det. De äldre turbobilarna hade problem med just turboaggregatet. Ska du köpa en sån så testa den mycket noga för annars så åker du på en reparation som kostar flera tusen att klara av. Vi har fått åtskilliga brev om Saabs växellådor, bland annat från Torsten Gustafsson i Västerås. Ska inte växellådan hålla bilen ut, undrar han. Oh, det kan man väl tycka, särskilt när man är van vid japanska bilar idag som går väldigt, väldigt bra. Men Saab har haft krångel med växellådor i många år och fortfarande så finns det kvar. Så samma råd där som när det gäller turboaggregatet, testa väldigt noga om du är begagnad köpare. Vi har också fått flera brev om spruckna topplock, bland annat från Lennart Erlandsson i Bromma. Är det också ett Saab-problem? Ja, kan vara det. Särskilt då bilar som får jobba hårt och alltså går varmt. Husvagnsdragare, bilar som körs i Alperna eller liknande. Går den varm så finns det risk att det blir sprickor i toppen. Det är två avgasventiler som sitter väldigt tätt och då måste man alltså montera ner topplocket och reparera och svetsa och det är dyrbart. Sista brevet. Jag tycker att ni i Trafikmagasinet flera gånger har varit onödigt kritiska mot Saab. Är Saab verkligen så dålig? Inte alls. Det är en alldeles utmärkt bil. Underbara vägegenskaper, mycket säker för åkande och framförallt billig att köpa som begagnad. Ja, 91 var det dags att lära sig ett nytt modellnamn. Kadett, som hade hängt med i en förfärlig massa år, skrotades till förmån för vadå? Ja, kolla själv får du se vad den här modellen heter. Nu kör vi! Förra gången så handlade det om nya Golf. Idag testar vi Golfens kanske främste konkurrent, nämligen Opel Kadett. Ja, det vill säga Kadett får den inte heta längre. Opel har nämligen skrotat det inarbetade namnet och istället döpt efterträdaren till Astra. Frågan är, blir det en bättre bil för att man byter namn? Det kan man naturligtvis undra. Kadett är ju ett inarbetat namn för Opels småbil ända sedan 30-talet. Så det är väl ganska idiotiskt att byta det namnet. Och särskilt att byta till ett namn som Astra som för tankarna till Vauxhalls modeller från England. Och de hade sannolikt inte mycket med kvalitet att göra.
Men annars är det här en ganska trevlig bil. Den har framförallt blivit säkrare och har fått bättre komfort än den gamla kadetten. Och på säkerhetssidan så noterar vi att här i dörrarna så finns det såna här krockbalkar som ska skydda de åkande. Och dessutom som sagt lite rymligare, den ser riktigt trevlig ut och är mycket bekväm att åka i numera. Men det här är väl kanske en eftergift åt design att ha en sån här låg taklinje över baksätet som gör att passagerarna får lite svårt att få plats med huvudet. Men annars är det ett stort och rymligt bagageutrymme och en stor lastlucka till det. Så nog tror jag att den här bilen kan bli en succé trots att den heter Astra. Vi börjar med att känna nya Astra på pulsen vad det gäller köregenskaper och då handlar det om att lasta upp bilen till maxlast med sandsäckar. Sen ut i undanmanöverbanan i 60. Ja, det blir lite yvigt men det är inga problem så vi ökar väl till 70. Ja, då blir det förstås ännu yvigare men fortfarande är det fullt godkänt. Sen över till våran hala grussträcka i skogen. Och där kan vi konstatera att Astran är mycket riktningsstabil och följer snällt vad föraren vill att bilen ska göra. Den är mycket lättkörd på det här hala underlaget och det betyder också att den kommer att bli lättkörd på svenska vintervägar. Ja, det är faktiskt riktigt roligt att köra Astran. Den är pigg och vägsäker och naturligtvis är en bidragande faktor till trivseln att köra den en fin interiör. Man sitter ganska högt i Astran och det ger bra sikt. Förarmiljön med rediga tydliga instrument är bra och instrumenten är upplysta bakifrån för bästa läsbarhet i mörker. Värme- och friskluftsystemet är försedd med ett luftfilter som tar hand om pollen och damm. Baksätesutrymmet är acceptabelt för den här storleksklassen men sittdynans vinkel mot ryggstödet är för brant så man får dåligt stöd för låren. Två stora och fyra lite mindre väskor går in i bagageutrymmet. Karossen är en halvkombi med stor lastlucka och i det bakre ryggstödet finns också en liten skidlucka in i kupén plus att ryggstödet kan fällas helt eller delat. Maxlasten är 340 kg och släppvagnsvikten 1200 och ett innerhandtag finns på bakluckan. Här mäter vi samtliga innermått och de är faktiskt riktigt bra. 110. Ja, de hör till de absolut bästa i klassen. Det är egentligen bara huvudutrymmet bak som är lite snålt tilltaget. Eller rättare sagt så är det karossformen bak det som stör. Och därför har vi markerat just det utrymmet med rött på den här interiörteckningen. Benutrymmet bak och utrymmet fram är annars de bästa i klassen. Det är nästan så Astra närmar sig den större mellanklassen vad det gäller utrymme. Och därmed är det dags att summera i trafik. Och det blir tre rattar. Och det får den för bra utrymmen, bra bagageplats, säkra köregenskaper. Plus att Astran är ovanligt rolig att köra. Och det är inte minst viktigt. Teknik, ja det är nästa testavdelning. Och Astran är byggd som de flesta moderna småbilar idag. Framhjulsdrift och tvärställd motor. Och i framvagnen så hittar vi fjäderben och ventilerade skivbromsar. Men det här är en nyhet, det är en hjälpram där hela drivaggregatet med motor och växellåda är monterad. Och hjälpramen gör att vibrationer inte så lätt överförs till karossen och det betyder tystare färd. För karossens del så använder Astran dubbelt så mycket förbehandlad synkrostål som kadetten. Och framför bakvagnen, där hittar vi tanken rätt placerad, säker för en påkörning bakifrån. Bak så har Astran bromstrummor. De har visserligen fått extra breda bromsband. Men samtidigt så känns det lite fattigt att inte kunna kosta på effektivare skivbromsar också bak. Själva bakaxeln är av den halvstela typen. Ja, det här är en bild från fabrikens skaktester. Men sådana gör vi själva fast då på en riktig svensk källskottsväg. Och titta här så fint bilens fjädring sväljer de enorma vägskadorna. Så här ska det vara på en modern bil. Motorn i Astra GLS är Opels vanliga 2-litersmaskin på 115 hästar, men Astra finns också med en 1400 på 82 hästkrafter. Och därmed så är det dags att summera det här med teknik. Och vad kan då utslaget bli? Jo, det handlar om två rattar. Tekniken är gammal och välkänd, inga revolutionerande tekniska nyheter. Opel-teknikerna har jobbat försiktigt. På den ekonomiska sidan måste vi tyvärr notera att priset för Astra GLS är skyhögt, hela 121,2. Det är inte prisvärt, långt långt därifrån. Prisvärd är däremot en något enklare Astra GL med 1400 motor till ett pris av 106,6. Billigaste Astran kostar 103 700. Men hyggligt billigt blir det när man ska tanka. Astra med 2-litersmotorn drar bara 0,74 vid blandad körning och det är en mycket låg siffra.
Också reservdels- och servicekostnader är ganska låga. Reservdelspriserna är bland de lägsta på marknaden och serviceintervallen är numera var 1500 mil. En sån storservice kostar i runda tal 1300 kronor plus moms och det måste man säga är en ganska låg kostnad i dagens läge. Gör det självaren kan känna sig rätt hemma på Astra. Konstruktionen är enkel och robust. Men eftersom modellen är ny så finns det ännu inga delar till piratmarknaden som man kan säga förbilligar ägandet. Så det blir till att lita på märkesservice när något händer. Men det behöver å andra sidan inte vara katastrof för reparationskostnaderna är låga. Och då handlar det väl om att summera det här med ekonomi. Vad säger vi då? Jo, det blir allt tre rattar. Astran är billig att äga, serva och reparera. Men priset är alldeles för högt för GLS-modellen. Säkerhet och miljö, ja det är viktiga faktorer idag. Nya Astra är krocksäkrare än gamla kadetten och här ser vi på en datastudie över en krock hur det här går till. Fronten deformeras men inte passagerarutrymmet. Och för sidokrockar har man försett Astra med dubbla balkar i dörrarna. Och inuti bilen så hittar vi höjdjusterbara bältesinfästningar och sådana finns det både fram och bak. Det finns också en bältesåtstramare som drar åt bältet vid en krock och så här går det till. Den nya Astra har avgjort en högre säkerhet än den tidigare kadetten och det är mycket bra för en sån här pass liten bil. Det gäller även interiören. I baksätet så finns det exempelvis inga vassa kanter som kan skada benen på passagerarna, inte heller några farliga balkar i stolarna. Och nackskydd är standard bak. Och det är mycket bra det. Men däremot så är det nära till islagsytorna för huvudet bak eftersom karossen smalnar av uppåt. Och det är inte bra. Fästen för barnstol är inte standard men det går att få inmontera gratis om man säger till. På miljösidan noteras att Astra är en ovanligt tyst bil. Tystare än de flesta konkurrenter. Lösningsmedel är så gott som bannlysta vid tillverkningen och vattenbaserad lack används. Återvinning är ett ledord för Opel som förresten var första tyska tillverkare med ett återvinningssystem för syntetmaterial. Och det här är exempel på syntetmaterial som kan återvinnas för att göra nya delar till nya bilar. Säkerhet och miljö, ja det belönas med tre rattar. Säkerheten är ju mycket hög för en så pass liten bil och dessutom är den väl anpassad för miljön. Så handlar det om utrustning. Ja, servostyrning det är standard på alla Astra-modeller och det är ju rätt skönt särskilt när man ska fickparkera. Men någon ställbar ratt det hittar vi inte. Och vi hittar inte heller några elektriska fönsterhissar trots att den här GLS-modellen är så pass dyr. Men det här är bra. Höjdjustering av förarstolen med en enkel vev. Men det blir tummen ner för det här och då handlar det om ryggstödsjusteringen som man kunde gjort betydligt bättre. Nu är det knappt man får plats med handen som tar i dörrstolpen. Soltak som kan vikas upp i bakkant men givetvis också öppnas helt. Det är standard på GLS-modellen. Och samma sak är det med sex fabriksmonterade högtalare plus radioantenn. Och här sitter högtalarna i sidodörrarna. Lättmetallfälgar med lågprofildäck det ingår också. Och i standardutrustningen innehåller också centrallås och larm. Garantierna är inte mer än de vanliga, 1 års nybilsgaranti, 3 års vagnskade och 8 års rostskydd. Och det betyder när vi summerar den här rubriken att det bara blir 2 rattar. Priset för den här GLS-modellen är så pass högt att man mycket väl kunde vänta sig både bättre garantier och mera utrustning. 13 rattar för Astra, det är en ratt mindre än för klassledaren Golf. Och framförallt är det höga priset på Astra GLS som drar ner totalbetyget. De enklare modellerna av Astra anser vi vara betydligt mer prisvärda. Och så var det dags för en ny modell av Saab 9000. Och Glenning var imponerad av den nya tekniken som man trollat fram i Trollhättan. Och säkerheten, ja den var ju som vanligt på topp. Är det här den sista helt svenska Saaben? Ja, mycket tyder i varje fall på det. Samarbetet med General Motors blir allt mer omfattande och i dagarna aviserar Saab och Opel att man slår ihop sina återförsäljarnät. Och det betyder att 100 Saab och Opel-handlare ska bort. Anledningen är förstås krisen inom bilindustrin.
Och mot den bakgrunden är det förstås oerhört viktigt för Saab att man lyckas med just den här bilen. Men frågan är, ska man då se det här som en helt ny modell av Saab 9000? Ja, egentligen inte. De har visserligen gjort en del förändringar på hjulupphängningssidan som gör att den går lite tystare och behagligare. Men annars är de stora nyheterna här i fronten. Hela fronten är mycket lägre. Ny huv, nya skärmar, ny stötfångare, ny grill och nya strålkastare. Och det är faktiskt två strålkastare på varje sida. Ett för helljus och ett för halvljus. Och trots att själva ljusöppningen har blivit mycket lägre så har man faktiskt med de här strålkastarna fått mer ljus än tidigare. Det här med den låga fronten, ja, det ska framförallt ge bättre egenskaper i högfart. Och man kan naturligtvis tvista om det är så värdefullt för oss med 90 och 100 här hemma, 110 på motorväg. Men det är klart, på frifartens autobahn, då är det ju en fördel. Bilen blir nämligen mycket stabilare i höga farter. Men annars har vi också en del förändringar här bak, och då talar vi om den så kallade C-stolpen. Man säger ju A, B och C-stolpen, det är de som bär upp taket. Och den här C-stolpen har blivit mycket, mycket kraftigare. Samtidigt har de gjort om hela bakpartiet, en större bakruta och en ganska fiffig lösning av det här höga bromsljuset. Det sitter väldigt högt så att föraren inte får någon sikt skymd av en lampa här i bakrutan. Ja, sen har man också gjort en ljusramp här bak och tagit bort de här separata bakljusen som fanns tidigare. Visst är det en hel del nyheter, men det är också en del fusk. Det här som ser ut som riktiga lättmetallfälgar, det är faktiskt bara plast. I trafik har Saab alltid varit utmärkt, och i det fallet den nya 9000 CS inget undantag. Och det märks inte minst i undanmanöverbanan. Här går vi in med 65 km i timmen och det är inga som helst problem när bilen är tom. Så lastar vi bilen till maxlast och fördelar lasten i bagageutrymmet och in i bilen. Samma ingångsfart 65. Och även nu med full last ett perfekt väguppträdande. På hala, svårkörda grusvägar är Saab en fröjd att hantera. Den växer så att säga med uppgiften ju värre och sämre vägarna är. Det är en mycket lättkörd bil som helt följer förarens önskningar och gör vad den blir tillsagd utan att själv hitta på några underligheter i väguppträdandet. Det är faktiskt en riktig körupplevelse. Interiören är mycket komfortabel. Stolarna fram är utmärkta med lagom skålning i ryggstödet. Och i baksätet så sitter även den som är långbent komfortabelt. Nackskydd och mittarmstöd är standard. Förarmiljön är bekväm, lättjobbad och ger snabb information precis som det ska vara. Men det här är en dum grej. Det finns ingen tryckknapp på bakluckan för att kunna öppna den utifrån. Det tycker Saab inte behövs. Luckan ska istället öppnas inifrån via en knapp. Nåja, bagageutrymmet är i alla fall väldigt rymligt. Saaben gapar som en, ska vi säga, finlandsfärja och sväljer 4 stora och 5 små resväskor lätt. Ryggstödet kan fällas helt eller delat. Interiörmåtten är mycket bra. Saabens innerutrymmen slår lätt många betydligt större bilar och särskilt gott om plats är det huvudutrymmet bak. Ja, då är det dags att summera den första avdelningen i testet som heter i trafik. Och där blir det full pott för nya Saaben, det vill säga 5 rattar. Och varför då? Jo, det finns väl knappast någon bil på den svenska marknaden som är så behaglig att köra som just Saaben. Vare sig det är vinter eller sommar, vare sig den är lastad eller körs tom. Dessutom är interiörmåtten mycket generösa och dessutom har den ett stort rymligt bagageutrymme. Och skulle man vilja köra husvagn så går det också bra. Full pott alltså. Och så går vi över till teknik och då är det ju alltid kul att titta under skalet. Och då är det bara att konstatera att Saab har mycket av intressant teknik. Det här är själva grundkonceptet, en tvärställd fyrcylindrig motor fram och framhjulsdrift. Och den fyrcylindriga motorn, den har en volym av 2,3 liter, den har 4 ventiler per cylinder och effekten är 150 hästar. Under den här röda täckpanelen så hittar vi Saabs världsberömda tändsystem som både ökar driftsäkerheten och effektiviteten. Så här skakprovar Saab bilarna vid fabriken. Och så här gör Trafikmagasinet. Vi har en egen skakbana, det vill säga en svensk källskottsväg i bedrövligt skick. Men den vägen klarar den här Saaben med glans. Och det är just den enkla och fina chassitekniken som har gett Saab de här fina köregenskaperna. Saaben är nämligen inte något finsnickeri av det allra senaste som modern bilteknik kan erbjuda. Ja, möjligen med undantag av motorn som är mycket smart. Så smart att den redan idag kan köras på andra bränslen än bensin.
Chassit är väl närmast lite gammaldags, men det visar också att gammal fin teknik som är bra gjord mycket väl räcker till mot det mest tänkbara moderna. Men mer än tre rattar blir det förstås inte. Och så är vi inne på det där med ekonomi. Billigaste versionen av nya 9000 CS kostar 188,3. Då har den en 2 liters motor på 130 hästar. Men den här modellen som vi har testat, 2,316, den har ett grundpris på hela 200 300 kronor. Till det finns ett utrustningspaket för 14,4. För att vara en så pass stor bil som Saab 9000 CS så är 0,96 en hygglig bränsleförbrukningssiffra. Det är också bra att motorn kan köras på 91 oktan i bensin. I årsmodell 92 så har Saab ökat serviceintervallerna till 2000 mil istället för som tidigare 1000, och det betyder lägre servicekostnader. Men reservdelspriserna är rätt höga. På 47:e plats på en lista av 50 ligger de enligt Motormännens prisundersökning, och någon gör det självbillig är det inte heller särskilt lyckad som. Trots olika garantiknep så har Saab-handlarna inte riktigt lyckats få upp andrahandsvärdet. För äldre bilar av 9000 så är det rätt lågt, för nyare högre än man tror. När det gäller ekonomin så får Saab 9000 3 rattar. Och det beror på att vi tycker att priset inte är särskilt konkurrenskraftigt. Visserligen finns det en sneakmodell alltså som är väldigt lågt utrustad. Men ska man ha den utrustningen som kan fås på 9000, ja då kostar den en bra bit över 200 000. Och det är mycket pengar det. Bensinförbrukningen är heller inte särskilt låg. Den är 0,96 enligt Konsumentverkets riktlinjer, och det är för all del under liten, men det är ju inte supersnålt direkt. Att serviceintervallerna är 2000 mil numera, det är däremot bra. Det gör det billigare att äga den. Men sen har vi det där med andrahandsvärdet, och det är väl lite si och så kan man säga, lite mittemellan. Så därför blir också betyget mittemellan, 3 rattar. Säkerheten har alltid varit bra hos Saab. Och det gäller också den nya CS-modellen. Det är bakpartiet som är förstärkt, bland annat genom en kraftigare C-stolpe, det ser vi till höger här i bild. Men också sidokrockskyddet är förstärkt ordentligt. Och därmed klarar Saab redan nu kommande amerikanska säkerhetskrav för sidokrockar. Krockkrafterna tas upp i mittstolpen samt i golvet. Runt om åkande så finns en skyddande förstärkningsbur, och den kompletteras av skyddsbalkar i dörrarna. Barnsäkerheten är också bra, det är inga problem att montera barnstol varken fram eller bak. Och så ska vi ta ett par exempel på bra inre säkerhet. Här nere vid golvet under framstolarna har Saab rundat till kanten så man inte ska skada vristerna. Det finns heller inga vassa kanter i stolsryggen som kan skada knäna. Det är bra. Övre bältesinfästningen, ja den är numera justerbar. Det är en enkel och lätt jobbad lösning. Och det inre avståndet till islagsytor är mycket bra. Det är något som minskar risken för skador. Om någon bil ska kallas miljövänlig så lär det nog bli Saab 9000. Motorn kan köras på alternativa bränslen. Avgasreningen är klimatanpassad för lägre utsläpp. Koppling och bromsar saknar asbest. Kupilluftfilter finns. Plus att man använder numera inte freon i luftkonditioneringen. Det används heller inte freon när man tillverkar dynor och säten. Och dessutom så är alla plaster i bilen märkta för att kunna återanvändas. Ja, det blir 4 rattar för säkerhet och miljö. För så mycket högre än vad Saab idag står kan man inte komma med säkerhet, både aktiv och passiv, samt vänlighet mot miljön, med dagens bilteknik i varje fall. Garanti och utrustning, ja där blir det faktiskt bara 2 rattar. Och det beror på att Saab har 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada och 6 års rostskydd. Mer har man inte i garantiåtaganden, och det tycker vi är svagt, för det finns många konkurrenter som har betydligt mer omfattande garantipaket. Och när det sen kommer till utrustning så finns det som standard på alla 92 års Saabar ABS-bromsar, och det är mycket bra. Men annars är det inte så mycket mera. Men det finns mycket utrustning att erbjuda, och jag har en lista på en del av det här. Det finns ett utrustningspaket med farthållare och luftkonditionering för 14,4. Det finns exempelvis en airbag som sitter på den här bilen. Det kostar 10,5. Men då får man förstås ingen justering av ratten, och det är lite tokigt. Men räknar man ihop allt vad Saab kan erbjuda av olika utrustningsgrejer så blir det faktiskt en bit över 235 000. Och det är mycket pengar det. Så är det dags för att summera hela testet. I trafik där blir det 5 rattar, det är ett toppbetyg. Det är nämligen så att väldigt få bilar kan konkurrera med Saab 9000 om total användbarhet, komfort, praktiska lösningar för de åkande plus utmärkta köregenskaper vare sig det är vinter eller sommar.
Teknik då? Ja, där blir det tre rattar. Visst finns det mycket av teknik i Saab 9000, men den är inte riktigt så modern att det blir toppbetyg. Men det betyder å andra sidan inte att tekniken är dålig, bara att det finns modernare exempel. I den ekonomiska bedömningen så blir det också tre rattar. Lite mitt emellan skulle man väl kunna säga. Bland annat tycker vi nog att priset ligger i högsta laget. Säkerheten hos 9000 är mycket hög och därför blir det fyra rattar. Och vet du om att du ska krocka, ja då ska du välja en Saab 9000. 9000 är också mycket snäll mot miljön. Garantier och utrustning, det blir inte mer än två rattar. Saab har bara gjort sin plikt när det gäller garantier och inte tagit in något extra. Det är svagt. Totalt blir det 17 rattar. Det blir en ratt mindre än Volvo 850 som är en normbil i den här klassen. Ja, det här är ett resultat som vi ska kommentera och vi ska jämföra med vad vi sa om Volvo 850 i vårt förra program. Och tittar vi då på första rubriken som är trafik, där fick Volvo en 4 medan Saab fick full pott. Ja, det är riktigt. Och det hänger ihop med att Saaben tycker vi väl är lite mer, ska vi säga, användbar. Den är alltså större inuti, den har ett väldigt fint bagageutrymme. Och det här med i trafik, det är ju att handha bilen, att använda den som en bil i vardagstrafik så att säga. Och då tycker vi nog att Saaben är betydligt bättre än Volvo i det avseendet. Och det blir alltså full pott för Saaben och bara en 4 för Volvo. Nästa rubrik, teknik. Där hade Volvo en full pott, en 5, men bara 3 för Saab. Och det är väl lite märkligt? Ja, det är väl många som tycker att Saab har gjort sig kända genom åren för att vara en tekniskt högstående bil. Och det är den. Men samtidigt så är den väldigt enkelt byggd. Och tittar vi på tekniken under skalet på 850 på Volvo alltså, så är den faktiskt mer avancerad. Särskilt bakaxeln, men också framvagnen är betydligt mer avancerad än Saaben. Så därför blir det betyget också logiskt. En 3 är alltså inget jättehögt betyg för ekonomin. Nej, men det här är ju bilar som ligger i en väldigt hög prisklass. Och vi tycker nog att de har kommit lite för högt i pris. Va? Och det gör att det kostar också lite mer att åka i de här än att åka i billigare bilar. Och det hör absolut till ekonomin. Och mer än en 3, det kan det inte bli. På säkerheten blev det 4. Och då kan man ju undra, Volvo är ju en modernare bil. Borde inte den ha legat högre i förhållande till Saaben? Ja, kan man väl tänka. Men Saaben är alltså rymligare inuti och det är också en säkerhetsfaktor som man ska ta hänsyn till. Ju längre man har till så att säga islagsytor inuti bilen, ju bättre är det. Men båda bilarna har en mycket, mycket hög säkerhet och så mycket högre kan man nästan inte komma. Då måste det bli, ska vi säga, en idiotsäker bil och den finns inte idag. Sista rubriken då, garanti och utrustning. Där har både Volvo och Saab en 2, nästan bottennapp kan man väl säga. Ja, det kan man säga och jag tycker också att det är lite bottennapp att på såna här dyra bilar inte ha ett mer omfattande garantipaket. Kommer man upp i närheten av 200 000 så tycker jag nog att man kan kräva det av bilarna. Någon slags, ska vi säga, totalsäkerhet att det ska fungera, för det ska det göra när man har betalt så mycket pengar. Men varför har man då inte det? Jag menar, Volvo i USA har ett väldigt fint och generöst garantipaket och Saab har det här i Sverige på de amerikanska GM-bilar man säljer. Varför ger inte Saab samma skydd på garantiskydd på sina egna bilar? Ja, det kan man väl undra. Ja, vi stannar i Trollhättan för att köra en Saab-modell som inte finns, i varje fall inte i det här utförandet. Det var en Saab som inte hade någon ratt. Kolla själv. Ett modernt flygplan har ju inga som helst reglage mellan förarens styrspak och ut till de roder som man styr planet med. Det går helt och hållet datastyrt på elektronik idag. Men bilen, den är betydligt mer mekanisk. Den har alltså exempelvis styrdonet som går från ratten och till framhjulen. Det är helt mekaniskt. Kan man då ta bort ratten? Ja, så resonerar man i Saab. Och det var precis vad man gjorde. Man tog bort ratten och ersatte hela ratten med en sånt här styrhandtag. Fördelen, ja, det är naturligtvis att man får en väldigt, väldigt precis styrning. När man kör lite fortare som här så har man en progressivitet i det här styrhandtaget som gör att man behöver inte så särskilt stora styrutslag. Och det kan vi se på den här infällda bilden att föraren rör handen väldigt lite. Men om man kommer in på exempelvis en fickparkering, då betyder det att ett stort utslag också blir en stort utslag på ratten. Och kanske är det här framtidens melodi. I varje fall så är det det som Saab har tänkt sig. Men det kommer säkert flera och det här är bara en enda lösning på kanske någonting som vi har haft så länge så att det mer eller mindre har gått automatiskt, det vill säga ratt. Men det kommer flera lösningar.
Ja, många tittare ville se tester och provkörningar av Volkswagen Golf. Och i det här programmet så testade vi och provkörde vi generation nummer 3. Och Glenning frågade, vad är det egentligen som är nytt på den här bilen? Volkswagen Golf hör inte till de modeller som förändras varje år. Det här, det är den tredje modellen sedan 1974. Ja, visst har den väl fått lite rundare former och framförallt har den blivit större. Men vad är det egentligen som är nytt på den? Ja, karossen är förstås helt ny. Det ser vi ju inte minst här i fronten. Den är mycket, mycket rundare än den tidigare modellen. Vi ska kommentera rond för rond och vi börjar med trafik där Golf fick 3 rattar. Ja, det är framförallt de fina köregenskaperna, rent suveräna skulle jag vilja säga, särskilt för en bil i den här storleksklassen. Men sen är det ju också det här med att handha bilen i trafik, det vill säga åka i den och lasta den och sånt. Och det är en liten bil med lite utrymme också. Teknik, där blev det bara en 2a. Ja, vi sa inledningsvis att både Volvo och Saab är mer avancerade än den här. Och det finns framförallt också mycket japanska bilar i den här storleksklassen som är mer avancerade. Golfen ligger kvar på nästan samma teknik som man hade när Golf 1 kom 74. Och det är ju alltså nästan 20 år sedan. Men i ekonomi så blir det väl nästan toppbetyg. 4 rattar. Ja, där tar vi tillbaka lite av den enkla tekniken och det är ju så att en enkel teknik är också mycket billig att reparera och det tjänar Golfen på. Låga reparationskostnader, långa serviceintervaller, låg bränsleförbrukning och ett högt andansvärde, den är mycket ekonomisk. Säkerhet och miljö, 2 mycket viktiga punkter idag, där blir det 3 rattar. Ja, redan gamla Golfen var ju bättre än de flesta av de här konkurrenterna i storleksklassen. Och den här har blivit faktiskt än bättre. Krockbalkar i dörrarna, bättre deformationszoner så att säkerheten har ökat. Dessutom finns det en sån här airbag, alltså en sån här luftballong som extra att köpa till den. Så man inte ska skada sig mot ratten. Så det är en mycket säker bil. Och på miljösidan så är den också väl anpassad både vad det gäller tillverkning och när den en gång i tiden ska skrotas. Plus låga avgasutsläpp. Garantier och utrustning, ja här är det desto sämre, bara 2 rattar och det är lika dåligt som både Saab och Volvo. Ja, om vi börjar med garantierna så ligger väl Golfen hyggligt till. Den har faktiskt bättre garantier än flera av konkurrenterna. Rostskydd och vagnskada naturligtvis, men dessutom både lack- och ljuddämpargaranti samt en non-stop-garanti om man har skött servicen hos Volkswagen förstås. Och när det gäller utrustning, ja, då tycker jag nog att den är väldigt snål. Det är inte särskilt mycket man får för de här 107 000 som den kostar. Till sist, är nya Golf ett bra köp? Ja, det tycker jag nog. Om utrymmena räcker så får man en suverän bil att köra till ett mycket bra pris totalekonomiskt. Tack Christer. Den här bilen är förbaskat bra. Den är långt före många andra trots att första modellen kom redan 1975. Ja, vad kan det vara för bil han pratar om tror du? Nu kör vi. Volvo 240 är faktiskt en förbaskad bra bil. Det räcker med att kliva in i gamla 240 så noterar man att det faktiskt inte är många nya bilar som är så pass vettiga i inredningen som 240. Och det gäller framförallt inre säkerhet och utrymmen. Och då ska man ju förstås ha i minnet att ursprungsmodellen är från 1975, även om det här är en senare årgång. Säkerheten är hög, riktiga nackskydd fanns som standard fram och kunde köpas som tillbehör bak. Inga sovkuddar här inte utan riktiga säkerheter. Ja, nu vet vi väl hur den 240 ser ut även om den har förändrats. Det här är en 90-talare och så här såg den ut på 70-talet och då har vi bara 80-talsmodellen kvar. Vilken man väljer som begagnad idag, det spelar egentligen ingen roll. Det är ändå ett bra köp, oberoende årgång. Plus ger vi för hög säkerhet. För att den är rymlig och för att den är totalekonomisk. Och minus det blir det för att den är stor och klumpig. Den har bakhjulsdrift som gör att den är sladdbenägen och att den är trög att köra. Och vad ska man då betala för en 240? Ja, vi har tagit fram några prisexempel. För en 244 DL från 82 får man ge cirka 20 000. För en 244 GL med B23-motor från 84 cirka 30 000. Och en 86a med samma motor kostar idag runt 50 000. För en 92a med 3 000 mil på mätaren får man ge runt 115 000. För kombimodellen 245 får man vara beredd att ge cirka 10 000 mer och det oavsett årsmodell.
Ja, det var 240 det. Nu ska vi ta ett jättekliv fram till premiären, världspremiären av 850 GLT. En bil som visade att Volvo verkligen hängde med konkurrenterna och till och med tog ledningen. Nu kör vi det här. Tackar så mycket för applåderna och Volvo 850 GLTs vägnar. Ja, välkomna till ett extra trafikmagasin som vi sänder ifrån Göteborg. Anledningen är förstås att det här idag varit världspremiär för en helt ny bil, Volvo 850 GLT. Och det här, ja, det är en bil som kan vara helt avgörande för Volvos framtid som personbilstillverkare. Det är en bil som på allvar ska ta upp konkurrensen både med europeer och japaner. Och vilka förutsättningar har den då att lyckas? Ja, vi har testat den här bilen mycket ingående och det ska vi återkomma till om några minuter. Men vi börjar med att titta på några av de tekniska nyheterna. Ja, det här är faktiskt första gången på flera decennier som Volvo presenterar en helt ny bil. Ja, man kan till och med säga att det är första gången sedan 40-talet när PV444 dök upp. Med den här bilen så tar Volvo definitivt steget in bland de framljusdrivna bilarna i familjeklass. Det finns flera tekniska, mycket intressanta lösningar på den här bilen. Den ena sitter här, det är motorn. Den är helt i aluminium, den är tvärställd. Den är på 5 cylindrar, 2,5 liter slagvolym och utvecklar 170 hästkrafter. Och den här motorn, den ska byggas i Volvos nya Skövdefabrik. Intressant är också att man till den här motorn har kopplat en helt ny typ av växellåda, ett Volvo-patent som är så kompakt att den får plats vid sidan av den tvärställda femman. Den andra stora nyheten hittar man här, det är en ny typ av bakaxel som man döpt till Delta Link och med den försöker man kombinera den delade bakaxelns komfort med de säkerhetsmässiga fördelarna som en vanlig stel axel ger. Ja, att det varit lite si och så med skyddet mot sidokrockar även i nyare Volvo-bilar, det har vi påpekat många gånger i Trafikmagasinet. I den här bilen introducerar man ett unikt system som fångar upp och sprider ut de krafter som påverkar vid en krock. Det är här bland inredningsdetaljerna vi hittar den fjärde nyheten. Ett säkerhetsbälte som justerar sig automatiskt efter förarens axelhöjd och efter stolens position. Ja, det här är nyheterna som företaget Volvo presenterade om, men hur de fungerar i praktiken, det ska vi se nu i vår biltest. Efter att ha testat den nya Volvo 850 så är det bara direkt konstaterat att det här är en mycket, mycket spännande och till stora delar också annorlunda bil. Och annorlunda, det är också Trafikmagasinets nybilstest som kommer i höst. Men vi tjuvstartar förstås med den här Volvo 850. Och det här testet, ja, det kommer att bli ganska tufft och det är bara för att du som bilköpare ska kunna få det lättare att välja rätt bil. Vi delar upp det här testet i 5 punkter, 5 rubriker och det handlar om ekonomi. Det handlar om utrustning och garantier, det handlar om säkerhet och det handlar också om att titta på bilens teknik och det är ju väldigt intressant. Men sen handlar det förstås också om det här med att äga och bruka bilen, åka i den, det vill säga ta ut den i trafiken. Nya Volvo 850 är väl närmast tänkt som en slags ersättare till 240-serien. Och det har blivit en bil i den övre mellanklassen, en bil som är mycket bekväm att åka i och som har ovanligt mycket körglädje. Men den har också helt fantastiska vägegenskaper. Den är perfekt att köra, även om det som här går mycket, mycket fort. Men man behöver förstås inte hålla det tempot. Den är trygg även om man kör i vanlig trafik. Här har vi lastat upp den till totalvikten med sandsäckar och tänker göra ett undanmanöverprov vid full last. Och det här, det är ett ganska tufft test. Full last och med 65 km i timmen går vi in i undanmanöverbanan. Vi kör i 2 riktningar, här tillbaka i banan. Ja, betyget kan bara bli 1. Mycket, mycket bra. På en hal grusväg kan vi simulera vinteregenskaper. Och även om det som här går mycket fort så är det inga som helst problem att hantera bilen så att den går i rätt riktning. Den har helt enkelt ett mycket, mycket bra väguppträdande.
I stadstrafik så kan det ju vara bra att ha en bil som är lätt att manövrera, och vi vet att Volvos 900-serie är mycket bra i en U-sväng. Så ska vi låta 850 göra om den här grejen, och den är ju framhjulsdriven. Ja, resultatet är bra, bara 2 decimeter längre. Förarmiljön är mycket viktig, inte enbart för att man rätt ska kunna manövrera bilen, utan också för att man inte ska bli trött när man kör. Hela instrumenteringen är bra, och inte minst klimatanläggningen som har värmefördelning mellan vänster och höger sida. Stolarna är vilsamma, instrument och reglage mycket bra utformade. Och inte är det heller något fel på komforten i framsätet. De separata stolarna är mycket vilsamma, och det gäller även tresitsdynan bak. Bagageutrymmet då? Ja, det är mycket stort, rymmer hela 445 liter och det har en liten lastlucka i ryggstödet. Dessutom kan såväl ryggstödet bak som framstolen vikas framåt, och det är för att kunna rymma en extra lång last. Och det är väl någonting som Volvo faktiskt är ganska ensamma om. Släpvagnsvikten är förresten 1600 kilo. Det här är resultatet av våra interiörmätningar. Grönt är fullt godkänt, medan gult är lite mer tveksamt. Ja, det var första avdelningen det, i trafik. Och där har vi vägt av sådant som hur bilen är att åka i, hur bekväm den är, hur den är att köra, hur säker den är på vägen alltså, hur den är att lasta. Dessutom har vi tagit hänsyn till interiörmått. Och då har vi fått fram 4 rattar i en 5-gradig skala. Det här är grundtekniken för Volvo 850. Tvärställd 5-cylindrig motor och framhjulsdrift. Den 5-cylindriga motorn är ett litet mästerverk. I princip har man tagit bort en cylinder från Volvos 6a från 960-modellen. Och det blev en 5-cylindrig motor med 4 ventiler per cylinder. Effekten är 170 hästar och en volym på knappt 2,5 liter. Det här är förresten en rolig detalj. Huvudlåset sitter numera inte i mitten, utan det sitter ett på var sida av motorrummet. Anledningen är att hela mittpartiet i fronten är gjord i plast. Framvagnen på nya 850 är väl kanske inte något direkt tekniskt mästerverk. Den ser väl ut som de flesta moderna bilar gör, det vill säga med fjäderben och en undre bärarm, eller länkarm som man säger på Volvospråk. Intressant med den här länkarmen är för övrigt att den är gjord av smidd aluminium, något som gör hjulupphängningen lättare, och därmed kan man säga att den påverkar vägegenskaperna positivt. Sen har vi en hjälpram, och här i sitter hela kraftpaketet, motor och växellåda, och den här hjälpramen är galvaniserad. Och för övrigt kan väl noteras att hela 85% av karossen är faktiskt galvaniserad. Men den stora nyheten på 850, det är bakvagnen, och den är mycket intressant. Volvos nya patenterande bakaxel kallas Delta Link, och det är en slags kombination av det bästa hos en stel axel och en delad. Hjulen kan fjädra helt parallellt som på en stel axel, men också fjädra separat som på en delad. Dessutom kan bakaxeln också arbeta mot sidkrafterna för att ge ökad stabilitet och bättre komfort. Summering av tekniken, det vill säga chassi, kaross, motor och allmän teknisk kvalitet, ja, då blir betyget högt 5 rattar. Toppen alltså. Priset för Volvo 850 är satt till 188 000, och det är mycket även om många konkurrenter ligger på ungefär samma nivå. Men det går också att få 6-cylindriga bilar till lägre pris, exempelvis Opel Omega och Ford Scorpio. Däremot är bensinförbrukningen för den här 170-hästarsmotorn mycket tilltalande. Vid blandad körning så drar den inte mer än 0,89, och det är lågt. Serviceintervallerna, ja, de är satta till var 1500 mil och kostar totalt 700 kronor per gång. Och det är en mycket låg kostnad för full service. Andrahandsvärdet vet vi förstås inte ett smack om. Men med ledning av tidigare Volvo-modeller kan vi väl anta att det kommer att bli bra. I varje fall de första åren när det finns ett köpsug efter den. När vi bedömer totalekonomin så har vi med en rad olika faktorer, exempelvis då bilens pris mot konkurrenterna. Vi har service- och reservdelskostnader, vi har andrahandsvärde, vi har bensinförbrukning, och vi har också gör det själv. Och när det gäller gör det själv så finns det väl inget bättre exempel än gamla hederliga Volvo 240. Det är liksom skolexemplet på hemmaskruvarnas perfekta bil. Och så bra, det är definitivt inte nya Volvo 850. Men även för hemmaskruvarna så finns det en del, bland annat diagnossystemet, som faktiskt kan bli en modern hemmaskruvarvariant. Men annars är kostnaderna väsentligt högre när det gäller 850. Och på den 5-gradiga skalan, vad blir det då? Jo, vi har nog enats om en 3a. Säkerhetstänkandet hos Volvo är mycket högt, och det gäller förstås också 850.
Så här fördelas krockkrafterna framifrån och bakåt, och det är för att mildra påkänningar för de åkande. Och för de små åkande är det också bra sörjt. Inbyggt i armstödet bak så hittar vi en barnkudde som kan fällas ut, och till den finns ett trepunktsbälte. Det är en finess som är mycket bra, även om den kostar 1200 kronor extra, och det är dumt. Bältena fram, de har en automatisk höjdjustering. Bältet, det rullas helt enkelt upp på en konisk rulle och justeras därmed automatiskt i höjdled. Snyggt, va? Interiören då? Jo, den är mycket väl utformad för de åkande. Här finns det ingen fara i baksätet för att slå i varken vrister eller knän. Och sidokrockskyddet, ja, det har man sörjt extra för. Just sidokrockar är ju väldigt besvärliga. Volvos sidokrockskydd kallas för SIPS, och det sprider ut krockkrafterna till en stor stötupptagande yta med särskilda förstärkningar i bilens golv. Och så är det väl dags för lite miljö. Merparten av 850 kan faktiskt återvinnas idag, nästan som det vore pant på den. Ska vi då sammanfatta säkerhet med kaross, barnstol och bälten och interiör? Ja, visst ligger 850 högt. Det blir 4 rattar. Ja, då har vi kommit fram till det sista delmomentet, och då ska det handla om garanti och utrustning. Och det här med garanti, det är ganska viktigt, för det är ett bra sätt att spara kostnader om man har generösa garantier. Tyvärr tycker vi nog att Volvo har varit lite snåla med bara 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada och för all del 8 års rostskydd. Utrustningen då? Ja, det är väl sådär lite mitt emellan. ABS-bromsar är standard, justerbar ratt, styrskärvo och centrallås. Plus den förnämliga klimatanläggningen. Läderklädsel kan man få som tillval. Och en elspegel på höger sida är standard. Men inte elfönster. Den som önskar kan också få en 4-stegs automatlåda med 3 körprogram och lock-up-funktion. Och vad säger vi då om det här då? Ja, garantierna är väl inte direkt generösa och utrustningen är så där. Det blir bara 2 rattar. Dags att summera hela testet. I trafik, bland annat att åka, köra och lasta, då blir det 4 rattar. Teknik, det är det där med chassi, kaross, motor och total kvalitet. Då blir det högsta betyg, alltså 5 rattar. Ekonomin, ja, det handlar om bilens pris, allmänna kostnader och andrahandsvärde. Och där är vi lite mer tveksamma, bland annat för att bilen är för dyr. Alltså en 3. Och så är vi inne på det där med säkerheten. Den är nästintill topp. Det blir en 4. Garantier och utrustning, det är vår sista punkt. Garantierna imponerar inte och utrustningen inte mer än medelmåttig med tanke på bilens pris. Så det ger inte mer än 2 rattar. Totalt blir det 18 rattar utav 25 möjliga. Och det lär nog trots allt bli svårt att slå ett bra tag framöver. Ja, bra betyg för nya Volvon alltså. Nu återstår bara att se om bilköparna runt om i världen tycker likadant. Ja, närmare 20 miljarder kronor har det kostat att utveckla det här projektet. Det är det största privata industriprojektet någonsin i Sverige, enbart jämförbart med JAS. Men där är vi ju alla med och betalar via skattsedeln. Det var redan 1978 som Volvos dåvarande vd Håkan Frisinger gav starttecken för ett projekt som skulle leda Volvo in i 2000-talet. Projektet döptes till Galaxy eftersom siktet var ställt på något så avlägset som bortom 90-talet. Vad det handlade om den gången? Ja, det var att ta fram en helt ny bilgeneration och en helt ny motorserie. Senast det skedde, det var i mitten på 40-talet när PV444 skapades. Filosofin har varit att utifrån en grundidé skapa flera alternativ, det vill säga modellserier som delvis använder samma komponenter. På så vis blir produktionen mer effektiv och framförallt kan man snabbare anpassa nya modeller till bilmodets svängningar. Volvo har blivit internationellt känt för i första hand säkra bilar. Vill man mer än tidigare locka till sig nya kundgrupper genom att bygga in prestanda och körglädje. Och i mitten av 80-talet, då hade man kommit fram till den här prototypen. Men det var ändå så här som slutresultatet kom att bli. En typisk Volvo, mycket snarlik andra Volvo-modeller, kanske allt för snarlik tycker en del. Och då kan man förstås undra varför Volvo inte passade på att utveckla en mer djärv design. Vi strävar efter att ha en funktionell design på våra bilar, och funktion är viktigt. Den här bilen bygger på att det ska vara stort,
och rymligt och säkert kupéutrymme. Och det är mycket av bilens grundform. Till det har vi sedan lagt mycket arbete med aerodynamiken, både på bilens ovansida och dess undersida. Sist men inte minst så är det mycket viktigt för oss på Volvo att ha en tydlig Volvo-identitet. Vi tycker att vi har skapat med den här bilen en identitet tillsammans med 400-serien och 900-serien. Hur står då den här sig, som du ser den naturligtvis, jämfört med konkurrenterna? Vilka är konkurrenterna? Ja, den här bilen har egenskaper som jag är säker på kommer att tilltala konkurrentmärkesägare som exempelvis idag kör Mercedes, BMW, Audi och till exempel Saab. Redan inom Volvo-familjen så finns det en mycket svår konkurrent till nya 850, och då handlar det om en gamling, nämligen Volvo 240. Och det är väldigt svårt att idag överhuvudtaget för bilar att konkurrera på svenska marknaden med 240. För den är totalekonomiskt praktiskt taget oslagbar och mycket, mycket pålitlig att köra och att köpa. En annan gamling som är mycket pålitlig också är Ford Sierra. Den har varit med några år nu och den är väl inte världens roligaste att åka i, men den är mycket ekonomisk. Den är liksom bilen bil, ska vi säga, ungefär som Konsums blåvita varor. Nyare konstruktion är Volkswagen Passat, och där har vi en framhjulsdriven bil med tvärställd motor, ungefär samma koncept som Volvo 850. Men det är förstås bara en fyrcylindrig motor i den, så där får den stryk av Volvo. Men däremot så vinner på Passatens utrymme, det är betydligt större än inuti Volvo. En annan tysk som är intressant är också nya Audi 100. Och även om den här har blivit lite mindre än den tidigare modellen, så är det fortfarande en av favoriterna på marknaden i den här storleksklassen. Den är också framhjulsdriven och den har också en femcylindrig motor precis som Volvo. Vilka man ska välja? Ja, det är ett väldigt, väldigt svårt val. Från Tyskland har vi också BMW 518, och det är ju en härlig entusiastbil med mycket körglädje. Inutrymmena är väl godkända, men inte särskilt mycket mer. Sen är det ju det där att 518 bara har en fyrcylindrig motor, och det är man väl lite bortskämd med mera kraft i BMW. Mercedesen är en dyr bil, särskilt i det här utförandet, 2,3 Mercedes. Det är en härlig bil på många sätt, väldigt säker, men den har ju inte särskilt mycket inutrymmen. Och dessutom är den ju väldigt, väldigt dyr. Svenskarna då? Ja, Saab 9000 är naturligtvis en mycket, mycket svår konkurrent. Det är en säker bil, den är mycket körglad den också. Och den har massor av fin utrustning och ett härligt innerutrymme. Så det är en svår, svår konkurrent. Men frågan är om inte Volvo 740 faktiskt är kanske den svåraste konkurrenten. Det är en bil med, som vi vet, hög säkerhet. Det är en bil som också är mycket, mycket ekonomisk. Och dessutom är den väsentligt billigare än nya Volvo 850. Ja, vad hamnar då 850? Vad har den för fördelar? Ja, framförallt så är den ju mycket, mycket skön att åka i. Väldigt säker om olyckan skulle vara framme och körglad. Och den är trivsam inuti och har riktigt bra inutrymme. Men den är också dyr. Alldeles för dyr tycker faktiskt vi. Vad man skulle vilja så är det väl att man får tag i en billigare version. Och ska vi säga att man då kanske kan drömma om att om några år få en fyrcylindrig version på kanske 150-160 000. Det är något att vänta på det. Ja, tuff konkurrens, det får den nya Volvon räkna med under alla omständigheter. Kanske ifrån Saab. Det återstår att se vad samarbetet med General Motors kommer att ge på den punkten. Ja, vad som händer här omkring mig, det är att de första journalisterna nu ska ge sig ut på en provtur i den nya Volvo. Och det här är en procedur som kommer att upprepas under den närmaste veckan, när inemot 500 journalister från hela världen ska flygas in för att provköra nya Volvo 850. Som summering då skulle jag vilja säga så här. Ja, med den här bilen så visar Volvo att man återtagit ledningen när det gäller att bygga bilar med avancerad teknik. Man ligger på topp i Europa i samma klass som Mercedes och BMW. Men om det här räcker för att sälja bilar, det återstår att se. Det är i första hand en prisfråga. Ja, med det här så är det Extra Trafikmagasinet ifrån Göteborg slut. Tack för oss. Ja, så ska vi dyka ner under huven igen och titta under skalet på både golf och golf med rumpa, som Glenning sa, alltså jätta. Och se
vad de kostade som begagnade, vilka delar som slets mest och vilka som klarade sig bäst. En djungel som Glenning redde ut så här. Att köpa bil, det kan vara som att slänga pengarna i sjön om man väljer fel. Men det finns bilar som inte rasar fullt lika fort i värde som andra, till exempel den bil vi ska granska idag. Vi har nämligen upprepat testen av Volkswagen Jetta, nu som begagnad, och frågar, höll den verkligen vad den lovade som ny för 5 år sedan? För några år sedan, när det blev populärt att bilarna skulle ha så kallade sedankarosser istället för halvkombi, så gjorde Volkswagen som så många andra bilfabrikanter, förvandlade en befintlig modell, i det här fallet en Golf, till en helt ny modell, och det blev Jetta. Jämfört med Golf så fick Jettan en ny front, men framförallt ett nytt bakparti med ett stort bagageutrymme. Men Jetta är förstås en Golf i grunden, och det ser man inte minst på inredningen. Man känner också igen det på de fina köregenskaperna. Undan manöver eller hal grusväg, det spelar ingen som helst roll, Jettan uppför sig mycket fint. Man hittar också Golfens mycket fina värmesystem på Jettan. Ja, Jettan är givetvis en Golf, fast i lite finare kostym skulle man kunna säga. Hur har då Jettan klarat sig? Så här ser den ut idag, exakt samma bil som vi testade för 5 år sedan. Och den mår riktigt bra. Här i motorrummet på Golf och Jetta så ser det väl lite rörigt ut. Det är diverse slangar och rör och ledningar kors och tvärs till avgasrening och till bränslesystem. Och det ser väl inte särskilt bra ut. Men faktum är att man kommer åt rätt hyggligt kring motorn, för där är det gott om plats. Och det gör att det är lätt att göra en service, och därmed blir också servicen billig. Tidigare så var det väl en del problem med golfmotorerna. Hade de gått sådär 10-12 000 mil, ja då började de ryka. Det var ventilstyrningarna som gav sig, och det är en reparation på ungefär 4 000 kronor. På senare år har det dock inte varit något sånt, utan då har livslängden blivit avsevärt bättre på de här maskinerna. Rostskador var förr väldigt vanliga på Golf. Det var framskärmar, det var trösklar, det var dörrar. Ja, det var i stort sett hela karossen som rostade. Men på senare år, efter det att man kom med vaxbehandlingen i början av 80-talet, ja, då klarar sig skärmar. Mycket också tack vare att de har såna här inneskärmar på bilarna. Men en sjuka är fortfarande kvar på Golf och på Jetta, och det är stötdämparna både fram och bak. Det är såna här fjäderben, och inuti det här fjäderbenet så sitter en sån här stötdämparinsats. Och när den är slut, ja då måste den alltså bytas. Då måste man ta loss det här fjäderbenet och byta den. Och det är en operation på, ja ska vi säga, 500 till 1000 kronor beroende på var man gör jobbet och vad det är för stötdämpare man använder. Det här kan man räkna med har gått åt på en Golf eller Jetta som gått ungefär 6000 mil. Det handlar om en bakre ljuddämpare, stötdämparinsatser både fram och bak, sannolikt också en högtryckspump till strålkastarspolarna. Det är en totalkostnad på cirka 2,5 plus arbete. 1986 så kostade en ny billigaste versionen av Jetta 62,9. Idag kostar samma bil med omkring 6 000 mil på mätaren cirka 48 000. Och det måste man väl säga är ett ganska bra andrahandsvärde. När det gäller service och reservdelar så visar Motormännens prisundersökning att Golf Jetta ligger 7:a i tabellen. Billigaste Fiesta och dyrast Toyota Camry. 1984 så fick Golf en omarbetad motor och Jetta lite senare. Och den motorn har förbränningsrummen utformats så att den ska ge så lite avgaser som möjligt. Det ger mycket låga avgasutsläpp. Den nya motorn kunde också från början köras på 95 oktan i blyfri bensin. Med 90 hästars varianten under huven så är Jetta en mycket pigg bil. En omkörning går lekande lätt. Både prestanda och acceleration ligger långt över vad man väntar sig för en bil i den här storleksklassen. Den här röntgenteckningen visar klart hur Jettans kaross är byggd, och som vi ser så är deformationszonerna ovanligt omfattande både fram och bak. Karossen är ovanligt stabil. Dörrarna är breda och det betyder att det är lätt att komma in i bilen. Det är också lätt att ställa in framstolarna så man får en bra sittställning fram. Interiören är bra utformad med stora stoppade paneler. Och det här är en liten finess. Choken är infälld i instrumentbrädan. Infällda är för övrigt också en rad olika knappar och reglage. Det är bra ur säkerhetssynpunkt.
På växelspaken så står det E. E betyder för Volkswagen ekonomi. Femte växeln ska dra lite bensin. Utrymmet bak är ovanligt bra för den här storleksklassen. Armstöd finns och det finns också kurvhandtag som standard. Ordentlig avstånd till inre islagsytor, det ger en hög säkerhet. Enligt försäkringsbolaget Folksams olycksundersökningar så är Golf och Jetta bättre än genomsnittsbilen i klassen. Krocksäkerheten är så pass hög att den nära nog kan mätas med Volvo 240. Och det är ett högt betyg, särskilt för en småbil. Framtiden då? Jo, jag tror nog att den som köper en begagnad Golf eller Jetta kan känna sig ganska trygg. Vilken av dem man väljer spelar väl kanske ingen roll. Det är mest en fråga om tycke och smak. Antingen sedankarossen med det stora bagageutrymmet på Jettan eller den praktiska halvkombikarossen på Golfen. En sak är i alla fall säker, att de här bilarna är mycket enkla att reparera och billiga att äga. Och det betyder bara ett enda betyg, nämligen tummen upp för Volkswagen Golf och Jetta. Och så ska vi sluta det här avsnittet med en sällsynt gäst i Trafikmagasinet. En Subaru Impreza. Om den, sa Glänning, ja, den är dyr. Men den kan ändå vara ett bra köp. Och jag skulle vilja kalla den här för en skogsmulle, summerade han. Nu kör vi det här avsnittet och tack för att du har tittat. Hej då. Här kommer en riktig liten skogsmulle knallande. Det är en nya fyrhjulsdrivna Subaru Impreza. Och med den bilen är det inte så nog om man har väg eller ej. Den tar sig fram ändå. Imprezan har nämligen ständigt fyrhjulsdrift som alltså inte går att koppla ur, men det gör inget. Det betyder bara att man har bilens goda egenskaper med sig även på bra vägar. Kombiversionen av Imprezan har fått en egen stil och är faktiskt lite smått lyxig. Elektriska fönsterhissar och central och standard, och samma sak är det med elektriska backspeglar. Och ratten är naturligtvis ställbar. Och med tanke på fyrhjulsdrift så finns det också hög- och lågväxel. Kör man i terräng så har man lite extra kraft genom att lägga in lågväxeln. Ja, fram sitter man väl ungefär som i de flesta andra stora småbilar. Det här är ju golfklassen. Det är ganska hyggligt fram, men bak är benplatsen begränsad. Bagageutrymmet är inte särskilt märkvärdigt, men det här är en liten bra detalj. En rullgardin som täcker över lasten. Subaru har en lite ovanlig motor, det är en så kallad boxermaskin, ungefär som gamla folkvagnen. Den är på 1800 kubik och ger 103 hästar eller 76 kilowatt. 151,9 kostar Impreza kombi och då ingår också ett ganska generöst garantipaket. Plus sätter vi för framkomligheten, för de fina köregenskaperna och för den pigga motorn. Minus det blir det för att bilen är onödigt dyr, den har också ett osäkert andrahandsvärde och konstruktionen är krånglig. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.